Här går prinsessan Estelle och pappa prins Daniel tillsammans på handboll på hovet i Stockholm. Kungligheterna var där för invigningen av damernas handbolls-EM och Sveriges första match för mästerskapet. Och det verkar ha varit en lite trött Estelle som besökte eventet. Därefter försvann kungligheterna in till sina platser för att se matchen mellan Sverige och Spanien.